Uppsala har ju väldigt bra klimatrykte. Inte minst för att Uppsala har norpat utmärkelsen Sveriges bästa klimatstad. Inte bara en gång utan 2 gånger, 2018 och 2020. Dessutom så har Uppsala fått utmärkelsen världens bästa klimatstad. Jag vill också bo i Uppsala, känner jag nu. Men det finns såklart en hel del utmaningar att hugga tag i. Och möjligheter. Ja, och du och jag gillar ju morötter framför piskor. Och det finns så mycket konkurrensfördelar med att ligga i framkant just nu. För vi som medborgare, vi blir ju mer kräsna, mer medvetna. Vi vill till exempel jobba på en arbetsplats med rätt värderingar. Och vi vill handla av företag som tar sitt hållbarhetsarbete på allvar. Vi vill rösta på politiker som tar klimatkrisen på allvar. Och så vill vi såklart bo i en kommun som gör det lätt att leva inom planetens gränser. Om vi vill. Och här har ju Uppsala stora möjligheter att ta täten genom att göra rätt från början. Uppsala växer med nya stadsdelar i och med södra staden och ny kollektivtrafik tar plats. Ju mer som planeras rätt från början, desto bättre. Okej, ska vi gå till de första gästerna? Ja, det ska vi. Hej! Hejsan! Nu är det dags att prata lite mer om Uppsalabornas omställning. Och för att göra det så har vi bjudit in 2 gäster. Laura Hartman som är hållbarhetschef på Uppsala kommun. Välkommen. Och Rickard Malmström som är kommunalråd och politiker i Miljöpartiet. Välkommen hit. Tack så mycket. Uppsala har ju ett väldigt gott rykte om sig redan att ligga långt fram i klimatarbetet. Så grattis till det. Men Laura, vad skulle du säga är den största utmaningen nu då för att gå vidare och nå klimatmålen? Ja, just nu så i år ska vi öka takten och rätt rejält. De 1-2% av utsläppsminskningar som vi har sett hittills räcker inte för att nå målet. Så nu behöver takten öka till 10-14%. Och det är ju en utmaning som i sin tur består av en rad aktiviteter och åtgärder som vi behöver göra mer av eller börja göra. Och det här kan man ju prata länge om för det är en bred palett som ni förstår. Men en sak som är värt att lyfta särskilt här nu i och med klimatveckan också är att vi inser att vi behöver bli ännu bättre på att göra Uppsalaborna delaktiga tillsammans med kommunen och andra organisationer som vi redan har gått samarbete med. Att lyssna in kommuninvånarna, hitta ännu bättre kanaler, forum att diskutera och lära av varandra. Bra. Låter det som. Jag är ju väldigt nyfiken på din roll, Laura. En hållbarhetschef på kommunen. Hur vanligt är det? Och en hel avdelning, 30 personer som jobbar med det här. Hur ser din roll ut? Ja, de flesta kommuner har nog hållbarhetsstrateger av något slag. Men i Uppsala har man valt att samla mycket av kompetensen. Inte hela kompetensen, den finns på förvaltningar och bolag också. Men mycket av kompetensen finns samlat på en avdelning. För att vi ska kunna arbeta integrerat med hela hållbarhetsfrågan. Agenda 2030, de 17 globala målen. Så att vi ska kunna vara en god kunskapspartner till såväl politiken som våra förvaltningar, bolag och samarbetspartner. Att översätta hållbarhetskrav i olika processer, i olika arbeten. Så att vi jobbar väldigt mycket via andra. Och tar naturligtvis också fram en hel del styrdokument och annan typ av dokument som politiken behöver för att kunna vara tydlig i sina mål och sin styrning. Uppsala är ju en stor kommun, den 4:e största sett till befolkning och också har en ovanligt stor befolkning på landsbygden, närmare 15%. Vad innebär det här för utmaningar när det gäller omställningen? Jag ställer mig frågan till dig, Rickard. Ja, det är ju förstås en utmaning och en stor del av utsläppen kommer ju från transporter. Och det är ju särskilt utmanande då på landsbygden. Men där ser vi nu att vi jobbar stenhårt med att öka tillgången på pendlarparkeringar. Vi skapar bättre förutsättningar för att cykla, både till de här pendlarparkeringarna där du säkert och tryggt ska kunna parkera din cykel, väderskyddat. Men också mellan olika orter på landsbygden och till fritidsaktiviteter och annat. Vi förstår också att bilen kommer att vara nödvändig på landsbygden även i framtiden. Och
därför så har vi tänker oss inte att vi ska ha en bilfri landsbygd, utan vi tänker oss att förutsättningarna att bo på landsbygden med en bil ska öka för de allra flesta. Precis som att vi vill att den som bor i stan ska kunna leva utan bil. Men Rickard, Laura nämnde tidigare att nu ska utsläppsminskningarna öka till 10-14% per år. Det låter ju som en rejäl utmaning. Hur har man liksom jobbat i kommunens verksamhet för att säkra att det sker så att man inte stannar på 1-2% eller 8% utan att man når den här högt uppsatta målen? Ja, dels då, jag pratar om den här pendlarparkeringen och cykelmöjlighet på landsbygden. En annan sak på landsbygden som är viktig är att vi puffar för att stärka bredbandsutbyggnaden. Jätteviktigt för att kunna jobba mer hemifrån, inte bara på landsbygden utan även i stan förstås, där det har kommit längre. Vi jobbar med cykelinfrastrukturen, snabbcykelleder, vi bygger en ny nu i år igen. Vi har säkra cykelparkeringar runt om i kommunen. Vi har ett nytt cykelgarage. Vi vill främja det som är klimatsmart och det som gör att livet blir lättare att leva klimatsmart med ett mindre utsläpp. Och det här ska inte uppfattas som en uppoffring av medborgarna, utan det ska uppfattas som en möjlighet till att ställa om till det nya livet som faktiskt inte bara är klimatsmart utan även trevligare och mer hälsosamt. Du mår bättre, du sparar pengar och du får mer tid över till annat. Det är liksom grundtanken i det här, för så är det nya omställda livet för väldigt många som testar det här. Det låter ju härligt. Man vill ju ställa om när man hör på dig. Ja. Ja. Jag och Emma är ju medgrundare av Klimatklubben och det är ju många klimatengagerade Uppsalabor som är engagerade i olika typer av föreningar, till exempel och naturskyddsförening eller sådär. Och genom dem så kan man ju höja sin röst. Men det finns ju också många Uppsalabor som kanske inte har hittat till föreningslivet eller till organisationer. Och deras röst är också viktig. Så Laura, hur jobbar ni för att alla Uppsalabor ska få information de behöver om krisen och samtidigt känna sig peppade att hugga i och ställa om? Ja, precis. Det är ju lite två sidor i det hela. En viktig del är ju det här att vi blir ännu bättre på att dela med oss av den kunskap och hur det går att mäta utsläpp, mäta olika initiativ som vi gör och dess effekter då och kunna dela med det via hemsidan och olika kanaler. Det är ett förbättringsområde som kommer att märka skillnader redan under året för att var och en ska kunna ta del av det och därigenom kunna då ge feedback. Sen så behöver vi bli bättre på att utnyttja de kanaler som finns i sociala medier och andra för att fånga in röster. Vi har testat det när vår klimatfärdplan, som ska vara vår åtgärdspaket framåt, hade vi lite ute på remiss via Insta. Men mer sånt. Sen har vi också ganska etablerade arbetsformer på det sociala området med föreningslivet brett i Uppsala. Jag tror att vi kan inspireras av det även till klimatfrågor eller lyfta in klimatfrågorna i det etablerade samarbetet. Så att, och sen dessutom är vi nog väldigt öppna för ytterligare idéer, så att hör av er. Vi jobbar rätt mycket med klimatfrågan i skolor. Ungdomar är väldigt engagerade. Det finns engagerade lärare som hållbarhetsavdelningen samarbetar med. Jag tror att vi kommer att kunna fånga mycket därifrån. Så att, ja, på flera kanaler som vi behöver bli mer aktiva i. Och förstå också verkligen hur vi ska nå ut till de grupper som kanske trots möjligheter inte riktigt vill, vågar eller kan. Och det där tror jag att vi kan lära oss en hel del av de forskningssamarbeten som vi har med forskare som är specialiserade just på dialog och delaktighet. Enligt statistiken är ju Uppsalaborna ganska friska på att ta flyget utomlands till solen. Jag kommer ju från solstaden Karlstad och undrar, har ni ingen sol i Uppsala? Och som utomstående och på besök här så undrar jag, varför vill man överhuvudtaget lämna Uppsala? Jag tycker att det är fantastiskt här. Så nu vill jag ju såklart veta, hur jobbar ni med att få fler att resa och semestra hållbart, Laura?
Ja, det finns ju privata resor och det finns tjänsteresor och det finns långväga och kortväga. Det finns många frågor i det här. Tjänsteresor i kommunen kan vi ju påverka. Där jobbar vi på olika sätt, naturligtvis klimatkompensera för de flygen vi gör, men har också en strikt resepolicy. Men nu tror jag att vi snarast pratar om de här privatresorna, och återigen skulle jag säga att klimatveckan är ett sätt att inspirera, göra folk medvetna, de som inte redan var det, om vad det kostar i termer av klimatutsläpp. Men sen kan vi naturligtvis locka ännu mer och ännu bättre folk att stanna hemma. Vi har ju sett i pandemin har ju väldigt många hemestrat, och det kan vi jobba ännu mer med, att allt ifrån att leverera ved till grillplatserna som vi redan gör i kommunen, till att säkerställa kollektivt trafikmöjligheter till utflyktsorter. Men sen ska man komma ihåg att det där är ju individuella beslut, och jag tror att närheten till Arlanda också gör att många kanske till och med bosätter sig i Uppsala, de som gillar att ta flyget långväga. Så att till syvende och sist så är det ju individen själv. Vi kan ju inte tvinga någon att stanna hemma, men vi kan informera och inspirera. Jag skulle lätt stanna hemma om jag bodde i Uppsala. Det är fantastiskt. Men vasst klimatarbete och bra förutsättningar till omställningen kommer ju bli en konkurrenskraft i framtiden, och är redan nu, framförallt när allt fler letar efter ett annat sätt att leva och letar sig ut kanske från de riktigt stora städerna. Nu undrar jag, vad ingår liksom i Uppsalas reklamslinga för det här hållbara livet nu när vi är taggade på omställning? Vill du svara, Laura? Ja, nu är jag inte ingen reklamförfattare så jag har ingen färdig slinga, men jag tänker att den består av en cykel. Den består av det goda livet, livskvalitet. Den består av närhet till saker och ting som du kan nå med cykeln. Och den består av höga hållbarhetskrav i vår stadsplanering, i det lilla och i det stora. Och att vi kan erbjuda de hållbara alternativen. Och så ska vi krydda den med lite kunskap också. Vi är en kunskapsforskningsstad, så allt det här ska ske. Det som görs i Uppsala är väldigt kunskapsbaserat. Vill du addera någonting, Rickard? Saknades det något i reklamkopien där? Nej, men och så ska vi ha en vy när vi flyger över och visar alla våra fantastiska besöksmål då, som vi satsar stort på nu också för att just öka hemestrandet. Av en elektrisk drönare, eller hur? Precis. Ja, såklart. Självklart. Ja, men det utgår vi ifrån i Uppsala. Ja, absolut. Det är utgångspunkten. Ja. Hörrni, tack så hemskt mycket. Tack så mycket.